Att gå i trappor med sin hund kan vara en utmaning. Underlaget kan tyckas obehagligt för hunden. Det kan vara många olika saker som gör att den blir stressad. Vi uppfattar det ofta som att hunden har bråttom ut. Jag tänkte jag skulle visa dig hur du kan jobba för att din hund ska få rätt information när ni går i trappen. Att det är du som tar ansvaret för den kommande promenaden. Målet är ju att det är du som ska nå översta respektive nedersta trappsteget först, utan att för den delen hänga som en vante i kopplet efter din hund. Hela tiden så utgår jag ifrån det tysta språket som våra hundar förstår. Så, nu har vi kommit till trappen. Så nu tänkte jag visa hur du kan göra för att din hund inte ska dra. Som jag sa så är målet att du ska komma upp först för trappen eller ner för trappen naturligtvis. Så titta på filmen så får ni se hur jag gör. Så, alltså om du går upp en liten bit och märker att din hund drar och ska uppföra dig, så kan du backa några steg eller backa ända ner till nästa avsats. Samma sak när du går ner för trappen, att du backar tillbaka. Och så kan du göra några gånger, så kommer din hund att förstå att den inte behöver dra ner och vara först ner för trappen.